Det är ett väldigt läge nu. Och där är även målvakt Sadé uppe i straffområdet. Förlåt, Björn Åkesson givetvis. Och Björn Åkesson! Det är ju helt otroligt! Det är ju helt otroligt! Målvakten Björn Åkesson! 35-åringen, den rutinerade målvakten som har gjort en så fin säsong mellan stolparna, får också göra mål och till slut bli en spelare som kanske grejar en poäng åt hemmalaget här. Ja, det hade man knappast kunnat ana. Vilken match vi har här på Finnvedsvallen. Den har allt, den har röda kort, den har målvakter som gör mål. Ja, så här gick det till. Det är ju faktiskt ett volleyskott av Björn Åkesson.